presenteras av... Hej, Christer med personal här. Välkommen till vår butik, nu även på nätet. maxikasta.se. Så där, vi drar igång. Ante, välkommen. Tack. Alltid lika roligt att se dig. Vad säger du om kvällen? Kvällen, jag tycker Färjestad är bättre än oss. Det känns som att vi har lite dåligt med energi faktiskt efter sista en och en halv veckans bussåkande. Men jag är väldigt stolt över karaktären i laget, att vi hittar en väg att ta med oss poängen. Men det finns mycket prestationer som inte var riktigt bra tycker jag. Men stolt över lagets vilja, karaktär att ta med oss poäng. Några frågor? Lugnt, Thomas. Vad säger vi? Men det är väl omvända. Vi är ganska nöjda med vår match. Jag tyckte vi gör en riktigt bra första och döda mycket box. Och tycker vi är välförtjänt. Så det är klart det är surt att tappa in den sista där med. Men de är ett skickligt lag. De har farliga gubbar när de laddar upp de där två linesen. Så att vi ska ha största respekt för Timrå. De har vunnit mycket matcher och ligger i tabellen av en anledning. Så att... nöjda med vår prestation och ändå är det bara 2-1 med någon minut kvar och så får de in 2-2. Så att skönt att vi ändå fick med oss två poäng och fick en vinst. Så att nöjd i det stora hela. Lite mer effektivitet hade inte skadat. Kändes det som en målsnormatch? Jag tyckte det såg helt annorlunda ut. Nej, jag tror det klingar i ramarna ett tag där. Så att, nej, så var det. Frågor till Thomas? Jag tar en till Anders ändå. Ja, du sa att jag har tagit lite på energin och resa runt i buss. Ni vinner ju nästan alla bortamatcher. Jo, det gör vi. Det är inget fel på de prestationerna. Men jag tycker idag så tycker jag vi får omkring och petar. Vi tappar pucken överallt. Och man känner ju, man ser ögonen på spelarna när man pratar med dem att det är lite tomt. Men det är ingen ursäkt. Definitivt Färjestad gör en bra match. De är bättre än oss. Men det är ingen bra prestation tycker jag. Så det är ändå skönt att spela hemma också då och inte behöva åka omkring. Ja, men det har varit lite mycket borta och lite... Sverige är ganska avlångt om man åker buss överallt. Jag vill nöjda så. Tackar vi för ikväll. Gött, ja, detsamma inte.